Om man är kung över alla kan man bo så här. Om man inte är det kanske man bor så här. Är man spermie, då bor man riktigt litet i en pung. Men är man ett ägg, då bor man i en stock, en äggstock. Men vad är det här för något? Precis, en ytterpytteliten bebis. Den bor inne i mammas mage till den vuxit till sig. Sen måste den flytta ut i stora vida världen. Men hur blev den här bebisen till? Allt som behövs är att ett ägg och en spermie möts. Hej på dig! Det kan de göra med hjälp av provrör eller en spruta. Eller så kan en vuxen snopp och en vuxen snippa sättas ihop och själva göra bebisar inuti kroppen. Ja, vi ser här massor av spermier. De sätter av i högsta möjliga fart från pungen. De simmar det snabbaste de kan. De är på väg här nu mot snoppen och alla har jättebråttom. Samtidigt så har ett enda ensamt litet ägg börjat lämna sin äggstock. Lugnt, fint och försiktigt. Ja, vi ser här vad spermierna, här kommer spermierna. De skyndar vidare i rasande hastighet från snoppen. Och nu är de så snart på väg in i snippan så fort de bara kan. Ägget glider långsamt vidare ner mot mammas mage. Ja, spermierna har superbråttom här på väg mot magen. Och snart så avgörs det här. Snart kan vi se en vinnare. Första spermien som når fram till ägget kommer att vinna. Och där har vi en vinnare! För när spermie träffar ägg, då blir det bebis. Det finaste pris som någon kan vinna.